ICPOES. Triton Lab. Och andra. Det är egentligen man pratar om när man pratar om sådana typer av tester. Kika på det. Vi börjar med att utgå från en enkel unboxing. One-handed. Som det ska vara. Vad får man egentligen i det här paketet? Man får inte speciellt mycket. Man tänker sig för de pengarna du betalar så borde du få rätt så fancy saker. Men själva poängen är ju det att de fancy grejerna du får kommer inte i paketet. Paketet är bara en kartong. Tom, ingenting i mer. Lapp. Adress. En instruktion. Nu välter vi grejer. Påse med EON-koder. Eller barcodes. Två stycken kuvetter heter inte det där. Det heter någonting annat. Och påsen. Poängen är, de här filmar vi vatten. Båda två. Lägger med påsen. Skriver på. Sätter på den här. Sätter på en frimärke. De här ska på tuberna här. Det där numret. Nu har alla mitt nummer. Tar du och skriver in på webben på ditt konto. På Triton Lab. Så rent konkret vad man gör. Man tar de här två rören. Fyller dem i vatten. När väl har fyllt dem i vatten så häller du ut dem. Så gör man samma sak igen. Vi tar dem, fyller dem i vatten och så häller vi ut dem. Sen, tredje gången, så tar vi och fyller dem i vatten. Finns, man kan köra från, jag kommer inte ihåg vad det heter. Ett annat märke. Och då kör man ett rör akvarium och ett rör osmosvatten. Så får du reda på osmosvattens kvalitet också. Sen är nästa steg då att ha koll på vikten på det här. Och här har vi påse med rör. 48 gram. Där kan vi se då att 50 gram är max för lägsta. 21 kronor. Så då kör vi på det. Det innebär att du får ha cirkus 12 milliliter i varje rör. Sen efter du har sett till att komma ihåg att ta med det här numret och lägga det på Triton Lab-sidan och skriva in det där så du vet att det är det du har. Så med en hand är det här helt omöjligt. Men ner med dem i påsen. Så, klistra igen. Ett frimärke på brevlådan. Sen är det bara att vänta. Kommer ett mejl, talar om när det är klart. Så får du alla värden som du har på vattnet. Magic.